Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni vet att jag brukar göra de här RIP januari, RIP V-bucks. Men nu så har vi kommit till en ny nivå. Isabelle får nämligen mig att förlora cash. Ja, jag förlorar fett mycket cash i denna videon. Ni kommer få se varför. Jag kommer förklara hur det kommer funka när vi väl kommer in i gamet. Men vill ni supporta mig och ni gillar det jag gör, droppa jättegärna en tumme upp. Kan vi nå 1000 tummar upp så hjälper ni mig att pusha videon. För mina videos har gått lite sämre på senare tid. Så att tumme jättegärna upp videon, subscriba. Och vill ni supporta mig extra mycket, använd gärna Creator Code Kebab i shoppen. För det kostar er ingenting och det hjälper mig väldigt mycket. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5 stycken bundles. Med totalt 10 skins. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och jag ska ropa in Isabelle. Hon har ingen aning om att jag gör detta. Och så ska hon välja då ett nummer mellan 1 till 10. Så det är nummer 1, det är nummer 2, det är nummer 3, det är nummer 4 och så vidare. Skinsen då. Och det skinnet som hon väljer ut, det packet måste jag köpa. Och skulle det då bli detta packaget, så har jag ett försök på mig att vinna. Vinner jag inte det, så måste hon säga 1-10 igen. Skulle det bli detta med 3 skins, så har jag de 3 skinsen på mig att vinna. Och vinner jag så avslutar challengen. Och i värsta fall så blir det att jag får köpa 5 stycken paket här för ett par hundra. Okej, Isabelle. Nu är Isabelle här. Nu, utan att Isabelle vet någonting, så ska hon säga ett nummer mellan 1-10. Hallå, hallå. Ja. Jag säger ett nummer då. 1-10. Ja. Ja. Då tar jag mitt favoritnummer. 7. Ja, nu kan du gå. Du får inte se vad jag gör. Det kan hända att jag ropar in dig igen. Nu ska vi se här. Nummer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Woo! Där har vi det. Det är bananen. Och det är tur. För vet ni varför? För att denna där är ju det mest rippade packetet. För den kostar ju 151. Det här kostar också lika mycket. Men den har ju ändå 3 försök på mig. Där hade jag bara haft 2. Så jag ska köpa detta här. Så att jag behöver hämta min plonka. Thank you for your purchase. Där har vi det. Där har vi det första paketet. Summer Fable har vi fått. Tropical Punch Zoe. Unpeely. Okej, då har jag alltså 1 försök på varje game att vinna. Annars så måste vi göra samma sak igen och rippa ännu mer cash. Då är ju frågan, vilket skin ska jag börja med? Ni får välja. Ska vi köra bananen först eller? Ah, just det, jag börjar med nummer 7 för det var ju Peely, det är sant. Det är jäkligt smart. Kolla här, här har vi det. Första skinnet. Unpeely. Okej, och vet ni vad? Jag har en challenge till alla er som kollar. Så alla ni som ser detta på YouTube, ni ska gissa om jag vinner med detta skinnet eller inte. Så då skriver ni alltså Unpeely, mellanrum ja för att jag vinner eller nej för att jag inte vinner. Unpeely, mellanrum ja eller nej. Jag tror att det kommer bli rättare sagt att jag kommer landa dö ASAP typ. Ska det bli en win på Unpeely eller inte? Det är frågan. Det är frågan vi alla undrar över. Jag själv tror på ja. Jag tror faktiskt på one shot. Om jag frågar er så här, vill ni att jag one shotar då? Eller? Vill ni att jag one-shotar eller vill ni se mig rippa mina cash? Jag tror många vill se mig rippa. Då är man inte snäll. Det här skinnet är ikoniskt dock. Jag har typ aldrig sett någon använda detta skinnet. Ärligt, har ni sett någon använda detta skinnet i år? Detta året, alltså 2022. Är det någon som har sett det? När man möter AI-bottar så känns det ju aldrig som att de har såna här köpeskins. Känns som de bara är dynamus. Här har vi första man på rakning. Min första kill med Unpeely. Och där har vi han. Det är en manik. Maniken. Yeet. Oh. Där har vi han. Det är göbra. Vad betyder göbra? Rakt i facet. UPP. Unpeely power. UPPP. UPPPP. Unpeely power på. Kan ni fylla i det sista ordet? UPPPP. Unpeely power. Unpeely power på. Och sen. Då har vi en här. Oh, den plepp. Förparran.
Det har vi ju. IPPPP, anpillig power på pärran. Sås på pärran, nu går vi vidare. Alltså är det ingen som har hört sås på pärran eller? Förutom för mig. Jag fattar inte, för min mamma sa alltid det till mig. Sås på pärran. Men det känns inte som, jag vet inte om det är något ord som hon själv har kommit på. Eller om det faktiskt finns någon mer än jag som säger det. Ärligt nu, är det någon som har hört det ordet mer än för mig? Ah, träffa inte knoppen i huvudet nu. Jag ska ta den här. Ni vet om att jag inte är någon camper, eller hur? Akta ovanför dig. Ja, han har crown win. Nej, jag ska gå fan. Det betyder i alla fall, vad jag menar när jag säger sås på pärran, då betyder det så. Nu är det klart. Nu går vi vidare. Unpeely power. Oj. Oh, unpeely power! Rakt i facet. Fan, kan ni bli glada? Ni ska väl bli glada när ni ser mig slösa massa pengar och köpa nya skins. Jag vet ju att alla vill se mig. Alla vill egentligen att jag ska fejla. Jag är 100% säker på det. Här har vi en. Det är Dunpleb Deluxe. Maximus. Rakt i facet, typ. Oh. Där, ja. Så, ja, Britt-Marie. Köpa fan. Kommer någon till här. Superwoman. Det här skinnet känns fett laggigt att spela med. Det är fusk-skinnet. De som vet, de vet. Ser ni? Jag menar, folk fortfarande kommer ihåg fuskinnet än idag 2022. Åh, oh, nej, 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 nej. Nej! Åh, nej! Tror ni att jag vinner med Zoe nu? Ser ni detta på YouTube så skriver ni Zoe och sen mellanrum eller bindestreck ja eller nej. Zoe, Zoe, Zoe. Alltså det finns inget bra hus nu när Kebbehouse är broken. Där har vi första man på rakning. Zoe's första kill, kill, kill. Monster kill, kill, kill. Lodocris kill. Hej, hej, hej. Drick den. Åh, nej. Men jag byggde ju. Ja. So it is out. Trash skin. Tredje och sista försöket på denna, detta packet, summer packet, det är Fable. Nu vill jag att alla skriver om ni tror jag vinner med denna. Fable, stavas F-A-B-L-E, mellanrum ja eller nej. Alltså jag börjar tro att det är nej på alla och att det slutar med att jag har köpt alla paket och vunnit, förlorat alla 10 games. Kom igen nu Fable! Är detta hon är rödluvan och vargen? Alltså är det själva denna karaktären? Vargen och rödluvan? Nej, vad heter den? Heter den rödluvan och vargen? Här har vi Doggo. Doggo versus Fabu. Fable. Alltså. Ibland undrar jag om det är jag som är P12. Ja, där skickade jag den åt helsike. Ja, det är overbuilding och stress deluxe Maximus. Nej, sluta tuta. Kom och hjälp mig! Jag lever! Hur lever jag? Åtta! Scan. Hur gör vi nu då? Vi kör fortfarande 1-10. Nej, nu kör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1-7. Tror ni hon tar 7 igen för det är hennes turnummer så är det ju rip. För då får jag köpa de två dyraste paketen på hela spelet och då börjar jag gråta och lägga mig. Ni har börjat gråta. Isabel, nu ska du säga ett nummer från 1-7. Ja, svårt att välja men jag tar väl nummer 2. Då blev det ju det paketet och det skinnet ska jag börja med. Det var tur. Hade du sagt nummer 4, det där var ju Ultimate Rip om jag hade fått det. Och sen är det ju det. Alltså detta här är ju next level rip. Ett skin för 151 spänn. Nästa skin på rakning. Crazy 8.
Nu vill jag att alla kommenterar. Fan vad snygg skin detta var, by the way. Allihopa kommentera 8. En 8. Och sen skriver ni ja eller nej. Ja om ni tror att jag vinner med detta skinnet. Eller nej om ni tror att jag inte vinner. Där har vi första killen. Ah! Där. Manik, det var han som drog riften innan. Ja, oh, du har ingen rift kvar. Ja, oh, det är gött. Så ja. Vi kan dra dagens skämt då, är ni med? Dagens skämt är inskickat av... Det kommer någon mer här. Dagens skämt är inskickat av Johanna. Och då är ju frågan så här, eller skämtet så här. Vad du gör en... De här skämten kan du skicka in på Instagram, by the way, om du har något bra skämt. Vad gör en arbetslös skådespelare? Spelar ingen roll. Spelar ingen roll. Alltså snälla, säg att ni fattar denna. Det var väl bra. Ha? Spelar ingen roll. Det betyder ju, är man en arbetslös skådespelare? Ja, då spelar man ju ingen roll. Där har vi en. Vad är detta för någon nu då? Det här är ett svett. Nej, jag är sweatier. Woo! Pow! What the pow? Kolla Crazy 8. Han är helt crazy. Okej, vi drar till dagens skämt då. Vilken gubbe i Fortnite är galnast? Vilken gubbe i Fortnite är galnast i gubben? Crazy 8. Japp. Då fall damage. Det är så nice. Det är så nice. Kan någon säga något landningsställe? Först så säger jag landar jag på. Tiltet var först, men jag tror fan jag landar Rave Cave. Det är nu vi har kommit in i det stadiet. Vi måste maska lite. Nu behöver vi vinna. Ja, de som vet, de vet. Visste ni att jag en gång inte lutade kråka i 3 timmar utan att hitta en? Ha? Visste ni det eller? Har jag sagt det för? Där ja, let's go, boys and girls. Oh, jag bara letar efter en vanlig pump. Han har en vanlig pump. Sås på perran, vi tar den. Tacka, tacka. Kolla vad grejer här ligger. Så värt det, eller? Nej, det var kanske inte ens värt det. Var det värt det, eller? Det var den onödigaste zone-diven jag har gjort. Fy fan. Det var så onödigt. Lynx, tech lynx på schemat. Jag vill att alla skriver tech lynx och sen ja eller nej om ni tror jag vinner. Där har vi första killen. Nice. Är det såna svettun här inne nu? Cracked. Och han drar. Där har vi en pleb deluxe. Åh, jag lever. Get shit on. Eller vad är det man säger? Är det get shit om man fortfarande säger? Oh.
det blir ett pack till. Alltså nej. Nu ska jag hämta Isabelle igen. Alltså det här är så rip. Okej allihopa. Hej hej där. Där. Hej hej du där som kollar. Emil har bett mig att välja ett nummer. Och det är tredje gången. Och jag frågar Emil, är det inte över än eller? Så jag ska välja ett nummer mellan 1-4. Nummer 2. 1, 2, 3, 4. Nummer 2. Det där är så jäkla boring. Sjunde skinnet. Det här hette ju någonting med Jon. Så tror ni att jag vinner med Jon, så skriver ni Jon ja eller Jon nej. Det är så dimmigt. Jag ser ingenting. Här har vi en. Där. Det där ser ut som en noob deluxe. Det var noob deluxe med. Det där var nu ingen riktig spelare, eller tror ni det? Dynamo. Dynamo, Dynamo. Does whatever Dynamo does. Can it swing from a web? No, it can't. He's a pleb. Watch out, here is a Dynamo. Nej, jag hinner inte ens edita. Jag trodde jag skulle hinna ta det minin och edita. 1-3. Jag väljer nummer 1, 2, 3. Nummer 3. Det innebär att, alltså det är ju mycket pengar för två skins. 151 spänn. Battlehound. Du vill att alla ni som kollar skriver Battlehound ja eller nej. Om ni tror att jag vinner med detta skinnet. Det här är skin nummer 8. Åh, herregud, vad händer? Alltså, jag laggar så mycket. Jag vet inte varför. Så alltså, herregud. Herregud. Alltså vad händer? Nionde skinnet, det näst sista skinnet. Kanske det sista om jag tur. Valkyria. Nu vill jag att alla skriver Valkyria ja eller Valkyria nej. Här har vi en. Valkyrias första kill kanske. Cracked, men upp då. Alltså det känns som delay i Fortnite just nu. Men där har vi första killen i alla fall. Kolla, jag kan inte ens aima på grund av det. Nej, det går inte. Det går inte! Jag är så ledsen! Jag kan inte spela! Jag ska alltså köpa det sista packet för 151 spänn. Ett skin. Det här kan vara det dyraste skinnet jag någonsin köper. Det här är så rip. Speciellt för att det här som ingår här, STV, alltså Save the World, det är där. Det ska ingå i Junis Creator, alltså Fortnite Crew, om jag har fattat rätt, eller Juli. Det här kommer att vara det dyraste och mest onödigaste jag köpt, och det här är Isabels fel. Du vill ju att alla skriver, Tony, kommer jag vinna ja eller nej? Det här är försök nummer 10, skin nummer 10. Det dyraste skinnet jag någonsin har köpt. 151 spänn för detta skinnet. Men det är snyggt. Det ska jag ändå ge det. Det är ett snyggt skin. Starta gamet. Jag vill stänga av Fortnite nu. Jag har streamat Fortnite i 5 timmar. Starta för fasiken. Okej. Okay. Vill ni veta det mest ironiska med allt detta? Det är att... alltså vinner jag nu det sista gamet. Förstår ni hur tilt det är? Att ens, om jag skulle vinna detta sista gamet. Alltså då saver jag ingenting. Jag har lagt flera hundra på detta nu. Flera goddammit 100. Joink. Ja. Det var skönt att jag inte vann. För då hade jag blivit tilt om jag hade vunnit det gamet. För jag har ingenting att spela för länge. Men där har vi Fortnites dyraste skin. Och jag har rippat flera hundratals kronor på alla Fortnites paket tack vare Isabelle.
Ser ni detta på YouTube, kommentera vilket skin som har varit snyggast och rip min plånbok. Ja, vad ska man säga? Jag gråter inombords, men dra en stödlike om ni känner sympati. Rip plånkan är detta. Subscriba, använd creator.com/bergetshoppen om ni vill supporta mig som ett plåster på såret. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Bye bye.